Så att du känner ändå att även om du rangordnar Facebook som längst ner, så är ändå Facebook, det måste vara med. Definitivt. Jag tror att alla kompletterar varandra på olika vis. Jag heter Johan Mordegard-Mårtsson och nu har vi fått med oss ännu en trevlig gentleman. Men vem den här gentlemannen är, det får han presentera sig själv. Hallå, hallå. Ludvig Borgqvist ifrån Borgqvist Production. Pysslar med media, foto, film, framförallt sociala medier. Alltså precis nästan det vi håller på med just här. Jajamensan. Spelar du in dina egna intervjuklipp? Inte så mycket intervjuer, det är mycket event och framförallt för att få företags varumärke att växa. Vad var det som gjorde att du valde att bli företagare? Ja du, det är kul att vara sin egen chef, det är kul att få styra och ställa och sen så själva tanken föddes egentligen efter att man såg hur sociala medier faktiskt påverkar oss i dagens samhälle. Det är så otroligt mycket som faktiskt händer via sociala medier och det är väl nästa steg inom marknadsföring. TV, tidning och sådär börjar faktiskt lite dö ut tyvärr. Ja, men så är det. Det har vi nog alla sett om vi helst med kommer till visningar och sånt. Men om vi börjar fokusera på det med visningar, för att det är väldigt många som fokuserar på det här. Ja, men de gjorde en film och den har så många visningar till exempel. Alltså, vad är värdet för dig? Liksom, är det klientellens nöjdhet eller hur mycket spridningen blir? Alltså, det finns ju lite olika måttstockar. Vad är det som är viktigast? Alltså, kunden har alltid rätt, så att givetvis vill man ju alltid ha nöjda och glada kunder, men ibland får jag också dra i handbromsen och visa vad som funkar bättre och vad som funkar sämre. Så det är lite av både och, men framförallt vad som funkar bäst för den stora massan. Ja, men precis, för jag tänker det här med att nå ut och man vill ändå skapa kanske ett underlag för framtiden, att man kanske anlitar dig och så vill man ha en grym film för att kanske även växa lite på sina sociala medier. Och jag menar där, alltså uppenbarligen så den personen som kanske redan har gjort någonting, gjort fel, det är därför de inte har nått ut. Hur hård är du? Jag brukar vara ganska hård och där ser man ju hur vissa varumärken lyckas bättre än andra. Tar du Ikea, McDonalds, du ser loggan framför dig bara man säger namnet. Och det är ju det du vill nå ut med ditt varumärke. Och det är ju det jag finns här till. Så att jag vill ju egentligen bara hjälpa företaget att lyckas så bra som möjligt. Och då får man ibland vara lite hård och faktiskt sätta ner foten och säga stopp och belägg, det här funkar inte. Vad anser du är några sådana här big no-no? Det här ska du inte göra. Less is more brukar jag väl säga är det bästa om vi säger så. Så för mycket blir oftast fel. Folk tänker att det ska vara flashiga effekter, plottriga loggor. Bara göra det så maxat som möjligt. Och det brukar oftast slå lite bakut för då ser det ut som att en 5-åring har pusslat ihop det istället. Så det är väl framförallt det. Less is more. Men Facebook till exempel, om vi ska ta Facebook, de har ju kommit med den här nya 3-minutersregeln att filmerna behöver vara 3 minuter, annars sprids det inte lika bra i det organiska fältet. Hur påverkar det dig och ditt företagande så att säga? Den är ju lite tråkig faktiskt, för om man tittar på vad som faktiskt funkar så är det ju kortare sekvenser som funkar bäst. Och de här algoritmerna ändras ju fram och tillbaka. Du ser YouTube har 10 minuters, 15 minuters regeln, Facebook kör 3 minuters regeln och jag tycker inte att det funkar lika bra. Däremot om du inte följer algoritmen så funkar det inte heller så bra. Så där får man ju också hitta en fin mellanpunkt. Vad funkar att vara 3 minuter långt? Vad behöver vara kortare? Behöver jag använda mig av Facebooks egna marknadsföringsverktyg? Eller kommer jag tro på det så hårt att det får faktiskt delningar och liknande? Så det är också en fråga som man får ta för varje enskilt projekt så att säga. Om du liksom får ranka de sociala medierna, liksom, vilken är sämst och vilken är bäst? Instagram på toppen, följt av YouTube, Facebook, Snapchat kommer nu över Facebook faktiskt och sen kommer Facebook. Twitter använder inte jag mig personligen av, men jag tror att Twitter är ganska populärt. Däremot är det nog mer för kändisar och offentliga personer om vi ska säga det så att säga. Så Twitter brukar jag putta lite åt sidan. Jag fokuserar framförallt på Instagram för att det är vad jag tycker funkar. Sen Facebook har ju mycket folk. YouTube är svårt att växa på, men har du nått ut så lyckas du oftast väldigt bra genom YouTube.
Men när du tänker Instagram, då tänker du din fotodel eller tänker du videodelen också? Definitivt videodel. I dagsläget, Instagram funkar bra för bilder. Tar du alla sociala medier och klumpar ihop dem så funkar inte bilder lika bra idag som de gjorde för ett par år sedan. Och där är nog Vine, den här 7-sekunders-appen, lite en bidragande faktor till det. För att rörliga bilder tilltalar oss oftast mer än stillbilder gör. Och det är också lite både tråkigt men även roligt. För att idag så scrollar du oftast bara förbi en bild på Facebook om du ser det. Du stannar oftast till och ser, oj här rör det sig, vad är det som händer? Du vill interagera mer med. Men om vi går till videodelen då, alltså Vad är bra antal visningar? Det beror verkligen på. Jag säger väl som minst så vill du nu till 10 000 personer. Och av de 10 000 så är det kanske 3 000 som interagerar och 1 000 som faktiskt gör någonting med det. Så det är väl en rang som jag brukar gå efter. Så du hade velat ha att liksom 500 gillar och 500 kommenterar? Ja, kommentarerna väger ju lite tyngre än likesen oftast. Likesen brukar ju bidra med kommentarer, men kommentarerna är väl där guldet ligger. Delningar är ju framförallt det viktigaste. Det är ju där spridningen ligger så att säga. Men om en uppdragsgivare kommer till dig och har liksom 200 följare från första början, så är det ju ganska svårt om du inte tillsätter externa medel för att nå upp till de här 10 000, eller hur tänker du? Jo, det är ju där mitt jobb ligger, att jag ska faktiskt få folk att bli intresserade. Nu på senaste så har jag startat ett samarbete med Bravida här i Helsingborg, där vi bygger en helt ny Instagram-profil till dem. Det har börjat gå bra, från 0 följare till 500 på under en månad, ständigt växande. Och det är ändå ett byggföretag som anses vara något tråkigt, om vi klassar det så. Så det går alltid att få dem att växa, och det är egentligen där min roll ligger framför allt. Och få dem att få maximal utdelning? Absolut. Hur mycket ska man använda, om vi ska se alltså CPC-kostnader och sånt där, vilket ställe funkar bäst då? Facebook har nog det bästa egna marknadsföringsverktyget, definitivt. Så att du känner ändå att även om du rangordnar Facebook som längst ner, så är ändå Facebook, det måste vara med? Definitivt. Jag tror att alla kompletterar varandra på olika vis. Instagram, den ska ju mest vara till för att vara snygg. Det är väl egentligen ditt ansikte så att säga. Facebooken är för dem som vill ta nästa steg, och steget därefter är en hemsida. Om man ser till det yngre klientellet. Ser man till det lite äldre klientellet så är det nog i omvänd ordning hemsida, Facebook, Instagram. Ja, precis. Ja, men det är ju såna här viktiga grejer. Så här. Om du ska ge ett tips till folk där ute vad de ska göra under kommande tid om de ska göra en film, vad hade det varit för tips då? Så stabil film som det var igår. Skaka inte med kameran, håll det stadigt. Och som sagt, less is more. Verkligen, jag kan inte poängtera det tillräckligt. Försök inte klippa för mycket, utan ha det trevligt, ha det kul, ha det intressant. Och bara kör på. Visa vad ditt varumärke står för. Vad står ditt varumärke för? Kvalitet, 100%. Det är nöjda kunder och kvalitet. Vi avslutar där, för tacka så hemskt mycket för att vi fått lite tips, och du får göra en outro. Like, subscribe and comment. Ja, det är underbart. Men talk to people, jättetrevligt event, superfina lokaler här, och det här kan nog växa till något toppen. Ja, grymt. Då tackar vi så hemskt mycket. Jag heter Johan Mårtensson. Tack.